Nee. Hey! Du, gebomba mig! Disco, disco! Det är två här. En till på samma ställe. Ja, det var... Bakom precis. Ladan. Just det, man dör ju inst i det här, ja. Japp, det gäller att passa sig. Jag behöver något vapen. En till död. Så tittar han. Han sprang ut för att öppna. Nu skjuter de på mig. Det tycker inte jag. Hade han något vapen? Nej. Nej, men jag kan droppa till. Ja. Ja, det är en sån i alla fall. Ja. Där har du lite till att ta. Ja, egentligen lite bra. Ser du någon mer, Jumbo? Nej, ja, vi sprang in i huset. Men det var någon som sköt på mig när jag gick ut i huset. När jag dödade den andra personen. Ja, jag ser en retail. Svårt. Vitej? Jaha, ja, svårt att spring. Ja. Jag kommer, grabbar. Ja, det är ett helt in där borta. Jag är lite efter. Okej, hur pushar man i det här? Kan jag se till de pushar där i basruta? Det är grampar och spring. Jag kommer typ döda mig nu. Aj! Men du, jag är död. Jag har träffat han två gånger, han är. Ja, jag trodde jag träffade han med båten faktiskt. För jag fick en sån hitmark-mörke. Tydligen. Nu är jag död, nu är jag död. Nej, jag kommer, jag kommer. De träffade mig. Ja, tack. Så jäkla löjliga fight det blir. Ja, och så låter det ingenting om de här heller. Gissa att det var det, Joss. Nej, yeah. Han är ju här. Ja, där är han. Kolla här, nu. Du skulle noskopa, Cassidy. Alltså, vet inte vart du är! Jag ser det går inte! Han spelar ju på mobilen, den här killen! Det gör han 100%. Nej, det här går ju inte. Kom här! Han hoppar ner. Kom här! Han försöker sätta ut traps, gör han. Det är därför han bygger sådär. Jag träffade han, tror jag. Ja, men nu är min pickaxe helt söndrig. Hoppa inte ner, han har trappen. Vem byggde taket? Han. Bygg ett eget tak för ni kan. Oj, jag bygger ramper och grejer istället. Stopp. Snyggt. Oh shit. En trapp där nu, han hoppar ner. En är på taket på trasiga. Och en är på rampen, close. Det är ingen material. Jag har inte jättemycket heller. En är död. En till på trasiga, tror jag. En till är på trasiga. Ja, den där snubben pikar ju bara upp när jag inte pikar upp. Och han är taggad, han på trasiga nu. Pika en gång till då, så har jag det. Nej, så lite för snett.
men hur kan jag missa han? En till död. Snyggt. Oh. En är... Åh, en är där, ja. Nice, kan jag se till. Det är någon som har byggt en jätte skybase till vänster om oss, south. Ja, nu hugger... Ja, de är ju där uppe också. På samma ställe där vi var. Nej, skybasen. Nu är de döda. Wee! En är här uppe. Jag kommer. Träffade en gång. Snyggt. Nej! Boogiebomba mig! Disco! Det är två här. Komma. Jag ska bara ladda om. Var är du? Där. Om här på kanten. Oh, han taggar mig. Alltså, Cassidy, du ska på 5 kills nu. Cassidy, du skjuter iväg mig hela tiden. Ja, jag försöker få bort han. Hejdå! Tack. You dirty douchebag. Har du några minis? Ja, varsågod. Men du, ja, där var en bas. Ja, det är två, det är minst två där uppe. I basen är det en, sen är det nog mer någon annanstans. Ja, bakom det. Ja. Åh, ladda om. En är taggad. Men sluta hoppa runt som en kanin. Jag laddar om. Men, snälla döda, ni gör slut på mitt lidande. Trap kill. Tack. Han hade en polare här med. Eller ja, han lårspädde iväg. Jaha. Vilken schysst kompis. Ja, men jag har ingen chans typ sikt. Ja, nu. Ja, hello. Gå. En dör. Nice. Mm. Nej. Jag vill inte picka upp mer. Han är dusty, är han upp? Nej, där nere. Och så nära kasti. Ja, träffad. Stack han. Oh, nej! Fel person! Kan du sluta med dem? Vad är det, Anton? Akta. Jag har träffat han. Ja, akta. Nej, då hade han byggt in sig. Var är han? Här. Oh, trap. Nu, akta. Nej, jag kommer ju inte ut stormen, tror jag. Nej, jag fick mig i luften! Snyggt, no-scope av honom. Kom igen nu, Cassidy. Nej, den ena var inte han. Nej, det var Cassidy i bådas. Jaha, jag trodde den ena var han. Nu kommer ringen dock. Impuls. Eller ja, det behövdes kanske inte. Fortfarande utanför. Ohoho. Nej. Nej, då måste jag loada henne, tänker jag. Nej. Nej. Åh, det är snyggt om du klarar att ducka där. Åh, du kommer undan nu.
Men åh! Det är himla jobbigt. Jag kommer aldrig köra det här igen. Alla går runt och försöker noscopa. Ja! Härligt! Efter 100 år. Cassidy, vilken hjälte. Fan vad snyggt. Ja, det är riktigt snyggt. Att du överlevde, att du överlevde trappen och kröp under där, det var sjukaste. Oh. Och att du impulse granada iväg med hela tiden.